Hej på er, Fredrik Furu heter jag. Jag sitter här och lyssnar på det som ska bli mitt femte album på svenska. Ungefär halvvägs in i produktionen och det här. Jag spelar in både i Helsingfors och i Stockholm med finska och svenska fantastiska härliga människor och musiker. Jag är jättestolt över materialet och jag hoppas att jag snart ska få spela upp det för er. Så att om ni känner för att stödja mig och min musik så då går ni in via den här crowdfunding-sajten och stödja med det som ni tycker passar er. Så tusen tack redan på förhand. Hoppas att vi ses där ute. Ha det fint. Sköt om er. Hej.